Uppdrag för faderdagen den 15 december. Ert uppdrag blir att skriva en, eller spela in en vintertext. Syftet med kulturdagen är att lära känna sin fadder och även att arbeta med den kommunikativa förmågan. I kursplanen i svenska så står det: eleven ska utveckla förmågan att formulera sig och kommunicera i tal och skrift. Men även också att arbeta med digitala verktyg. Era iPads. Stora lär de små och små lär de stora. Och självklart också att ha roligt. Vi kommer nu ge några förslag på olika sätt att skriva er vintertext. Det första förslaget är att skriva till en bild. Leta på Google eller skapa en egen bild i ett ritprogram. Eller gör ett pic-collage i appen pic-collage. Och skriv till er bild. För er som gillar film kan ni kanske göra en vinterfilm om vad som är bra eller kanske dåligt med vintern. Ni kan använda appen iMovie eller till exempel Shadowpuppet. Om man vill skriva en text så kan man använda sig av börjor. En början på en text som ni sen ska avsluta och fortsätta. Här kommer tre förslag på börjor. Det var en kall vinterdag. Inte många var ute i staden. Alla höll sig inne på grund av kylan. Då plötsligt hördes en smäll i staden. Eller, klockorna ringde 12 slag. Det var något nytt år. Det här skulle nog bli ett bra år, trodde Kalle. För nu skulle han. Eller, Anna vaknade tidigt den första dagen på lovet. Hon hade hört ett konstigt ljud som hade fått henne att vakna. Hennes dörr öppnades sakta. För er som gillar sång och musik finns det också en chans att skriva en egen vintersång. Ni hittar på texten till den och hittar på en melodi. Och kanske kan ni göra en liten video när ni sjunger in er egen vintersång. Ni har säkert hört en ljudbok någon gång. Och ni kan nu använda någon app, till exempel iMovie eller Shadowpuppet, och prata in er saga. Ni kan också lägga in bilder. Klockan 1:30 ska er vintertext vara färdig. Och ni kommer få sitta era i små grupper och berätta om er vintertext. Vi önskar er lycka till!